Spännande lopp i alla fall, den sista avdelningen. Och spännande att se också Anders Eriksson och firma Peter Eriksson. De hade framgångar här tidigare under kvällen. Peter Eriksson som är farbror till Anders. Anders som haft en fantastisk höst får man väl lov att säga också. Han har faktiskt på sedan, vad var det nu jag kollade, förlåt mig idag, det är 17, den 16, kollade tillbaka, 16 september, en månad då, 16 september till den 16 oktober, så har han kört 23 lopp, vunnit, var det 10? Och idag då alltså vunnit 11 lopp. Totalt. Han har ju 24 segrar totalt i år och 11 stycken segrar den senaste månaden. Det är ett väldigt starkt facit. Han har spått fel nu, men det är tre wrongdoer som kommer utifrån. Kan ta sig förbi om vi får en drag och mera, så ett Fredrik Åkra mot tro. Tre wrongdoer som öppnar rast. Ett Fredrik Åkra är där. Och så galopperar de tre wrongdoer. Ett Fredrik Åkra är ju fel för fyra flikar och galopperar. Ett Fredrik Silvåkra. Det blir ingen galopp idag. Björn Goop sitter i ledningen med tredjehands favoriten. Favoriten sitter som andra häst i andra spår i nuläget som fjärde häst. Nummer två, Eddie Rondomeras tillsammans med Peter Otterstein i rött. Sex Love Relief har hittat rygg på ledaren. Nummer sju, Humble Hill har positionen som första häst i andra spår. 13-2, första fem. Och nu är det väldigt lugnt från. Vem ska ta ett initiativ? Ja, Peter Otterstein kanske. Vi får landa utfället med två äldre radomeras. Tredje utfället sitter med Lilo Greenkeeper i US. Han var väldigt taggad här i definiering och knostar för Örjan Kihlström. Så frågan är om han verkligen vill lämna någon rygg här. Kan bli springa på rätt ordentligt då? Där bakom fjärde utfället 10, Panamera och avslutar 12. Don't say it's over. Ingen tar något initiativ. Det går väldigt långsamt nu. Han får styra och ställa där framme Björn Goop med ett Fredrik Silvåkra. Som varvar på 18-3. Han har kört 23-7 i 500 meter med ledande ett Fredrik Silvåkra. Som punktsidan har nummer 7, Handel Hill. Det är inget tempo alls. Köhästarna önskar vi lycka till. De lär ju aldrig komma in i matchen. Ett Fredrik Silvåkra i tät ute på slutrundan med 7, Handel Hill. På utsidan 6, Love Relief i rygg på ledaren. Elva vill också ha tredje invändigt. Andra utfället sitter alltså loppets favorit nummer 2, Eldorado Meras. Och ju en fin löpning här. Serverat ett underfärg. Nu kommer de nere från kön. New Green Keeper US och tidigt pananerat. De satt sitt spår och Peter Otterstein sitter kvar i andra utvändigt. Ja, det lär ju bli hög fart till slut. Det kan ju vara vinstgivande faktiskt. Att sitta kvar när Björn Goop inte har något svar i Fredrik Silvåkra. Nummer 1. 7, Humble Hill tar över in i slutkurvan och bara går undan här. Nu är det full gas på det hela. 2, Eldorado Meras finns som 2. Ute i tredje spår, 9, Green Keeper US. Vilken scenförändring på den avslutande avdelningen. 7, Humble Hill. Före 2, Eldorado Meras, 9, Green Keeper US. Så kommer nästa gång en Panamera ut i fjärde spår. 7, Humble Hill med klart grepp om det hela. Eldorado Meras finns där bakom som 2. Panamera spurtar ute i banan. Nej, gott ju hemma. Humble Hill som får väg att avsluta omgången och den panamerade för nästa gång eller en gång till. Ja, verkligen. Panamera, vass slutstöt. Sådana där lopp borde blåsa av efter ett varv. Det går inte att köra sådär långt. Man borde inte få köra sådär långsamt första tusen. Nej, men Kontios häst var ju bäst. Utfälligt ledaren. Ja, de andra deltog knappt. Han vann med fel hamrehäst. Skulle vunna med Matt i Kalle. Ja, det har du rätt i. Humble Hill, färsk i Frode Hamres regi och Hamre. Han kommer ju att få, och framförallt hans hästar, få se betydligt mer av på svenska travbanor. Han kommer ju att starta en filial i Skåne hos Lutfi Kodjic.